Monica springer alls. Nej. Det är stel.
other. Don't go far behind or far away. No, we can only left crossing. No, we can't. Oh no, I thought the alchemy school. He done that.
Det är bara att på filmen ser ut som att ni ligger och kravlar fram. Kan ni komma upp här? Ja, det går. Ta lite ja, höger, det blir bra. You have to jump!
Naja. Jag kan inte hoppa över EU.